Lite bakelse här så här när man ska lämna Marocko och Algeriet. Jävlar, är vi i Mauritanien och nu ska de sälja simkort här, vet du. No problem! Dammar rätt skapligt om det här jävla tåget. Och jävlar var vi i Mauritanien. Jag har inga problem att komma in här. Titta på regnskylten, passet. Som man har bokat. Hur fan. Här är det varmt. Nå jävligt. Här är det bara 40 grader. På sträckan var det 47 grader så de ställde in den. Helikopterna var försenade. Så det blev race till bivacken istället och jag gjorde min första heatseger. Tog dem på det sista på innen. Tog jag norrmannen som låg etta på landets och smet in emellan och tog första segern. Nu ska vi se hur vi klarar den här värmen. So how do you like the out meal? Amazing. Amazing. Seriously amazing. Very nice. Probably the best meal I've had since I've been here. Yeah. Yeah. Very cool. Yep. Just put it in the bag. Half a deciliter of water, then it's ready to go. Vad ser på det någonstans? Out meals. Out meals. Helt klart ett av mina favvo
marotanska band. Så jävla bra alltså. Det svänger, man vill bara dansa. Oktober 2002. Öknen. Mauretanien. Henrik Ram står och klär på sig. Han ska ut och köra med sin motorcykel genom öken. Hur känns det? Det är mycket farligt det han ska göra. Men han gör det ändå. Jag vet inte vad det är som driver han. Han är en kämpe. Här borta har vi mycket förvirrad man. Han skruvat på sin motorcykel åtskilliga dagar. Ingenting händer. Vad var det, Steve? Ja. Livet lekar, eller hur? Jag håller på med dokumentär här. Ja. Det underbara livet som rallyåkare. Kom vi på vad det var för fel igår, eller? Nej. Men vi har bytt allt. Och sen har vi gjort en gruvmek. Här har vi en liten gruvmek här. Jaha. Här har vi nu satt in en extra strömförsörjning till bränslepumpen. Manuell. Okej. Vi har gått ifrån den digitala världen. Vi gör analogt här. Annars har vi bytt allt. Tredje gången. Ja. Förutom motorn då. Men det blir väl ikväll. Japp. Men som sagt var, Husaberg tillförlitliga maskiner. Men han kanske har gjort sitt. Ja. Så är statusen den här morgonen. Det är inte så roligt att köra fort och komma bland de första i mål, för det är ingen här. Inga lastbilar, inga kompisar. Ja, hopp, ja, ja. Nej. Jag får där duscha lite jag då. Ja, hopp. Det var den dagen det. Glömde att tanka igår jag. Så när jag kom till staden, ja, då fanns det ju ingen bensin i motorcykeln. Fick ju fara tillbaka. Mötte på Yamaha-teamet. Vinka in dem. Bensin för fan till KTM-motorcykeln här. Ja, slängde på en tia. Ja, fick starta sist. Vart jävligt förbannad, så jag bara crank that bitch. Wow. Ja, så jag gasade på, vet du. Körde om. Eller 150. Kommer fatt några till. Jag körde om Jocke, ja. Berglund. Och så tänkte jag, ändå håller på, så får jag förbi Henrik mig.
Och sen jagade jag mig upp och låg smisken med toppföraren och körde ifrån dem också. Så jag var väl, ja, bland de första i mål i alla fall. Så där hoppade man upp några placeringar, men det skit väl jag i. För jag satte en intervju när jag kom i mål. Och sen var det en sån wheelie med drönare. Så det var bra. Helikoptern följde efter idag, det var bra. Så där placeringen, det skit jag i. Men om man ska räkna så var jag ju tvåa i Malimotor. 8 totalt. Ja. Kan jag om jag vill, jag vet. Men nu ska vi byta olja. Det är oförtjänt av. Alltså den här jävla hojjävlen. Den går så in i jävla helvete på oss. Vet du, ligger 150, du vet, han bara bara ställer jävla linan där fram, vet du. Bara på fullt. Går knappt styra, vet du. Bara bitchläppar, du vet, så knäskydda. För fan, får ju åt helvete. Helvete vad gött det var. Du vet, man kände sig precis som man var på väg till Dakar på en 450 rally, du vet, som en jävla Dakarförare, vet du, bara. Jävla gött var det. Ja. Nähä. Nyheten, nyskiten. Sig, skruva. Hur går det, Steve? Fy fan, det går fint här, vet du. Ja, hur ser oljan ut då? Man måste byta olja efter man har cranked the bitch. Jag vill ha någon ny sås, vet du. Det går bra annars? Ja. Idag har det gått rätt bra. Fantastiskt bra. Jag satt den här drönaren stönes på bakhjulet. Det var det viktigaste idag. Ja. Vad fan då? Jag med nu. Inga annat på hojen, allt funkar. Ja, fy fan, alltså den här jävla hojen. Det är sånt drag i han, han går så jävla fint. När man bara ligger så bara bara drar åt styrdämpar fullt på linan, vet du. Så det går knappt att vri jävlen. Äntligen så bara bitchlappar en jävla när man ligger i sanden. Bara, så jävla fint är det. Ja, men då kör vi hårt imorgon också då. Nej, imorgon är det nog fan. Åka och fika lite och ta lite bilder. Thanks to these guys, I became 8th overall. Oh, thanks to you. Thanks. Sexton sidor med ändringar. Och det är 10 på varje sida. Helt sjukt. No briefing, John? Väntar vi på att vi ska vara med i TV? The question is if you are was expecting that your result just now, you are 11th in the standing, is good for you, you was thinking of better or worse? I didn't think about the position at all today. I forgot to refuel, so the Yamaha team saved me and getting some fuel, and then I was really angry about myself, so I just twisted the throttle and go flat out. So yeah, I end up second in Malimotor and fourth place there. So it was a good day. The track was perfect for me. It was just flat out. Welcome to Africa. De här gröna jävlarna, de sitter i sjok överallt. Blev lurad av en slovak på måndag. Sen körde fel. Sen har det varit lite fram och tillbaka hela dagen. Vi
Det är bara 15 mil in på 45 milas sträcka. Och Bauke har om något av här. Jag måste skruva den där. Ändringarna i noterna har märkts, det är folk överallt hit och dit. Det gjorde inte saken bättre att organisationen hade satt upp starten mot fel. Så när alla åkte så det skulle liksom vara nästan steg. Sen vi skulle svänga in i stan. Mauretanien. Man är ju, tror jag, lite av en linslus. Det var ju helikoptern här igen. Ja du vet, då är det bara. Och nu, ja, är man helt slut. Men en störnes på sadeln på bakhjulet igen. Vanlig sittande och sen lite goa såna grussprätt bara med sand efter. Wow. Här får vi kolla vad Jocke Ponken, det blir tyst på andra sidan. Jaha, Jocke stoppar rally. Följelastbil här med lastväxlar om och så har du full jävla verkstad här inne, det är tutti kompletti. Yamaha teamet. Full service. Sover i den här. Vi är Malle Motor. Ja, dagens sträcka var jävligt god, men 13 mil in i sträckan så stannade Jocke och sa att tojen känns konstigt och jag bara såg båda framgafflarna var shopper och bara, då är din jävla ram har fan gått av. Nej, du driver, sa Jocke. Nej, den har gått av. Den har gått av fram vid styrkronan. Han har vunnit 2 etapper nu, kör i Malle Motor. Grymt, spöar fabriksförarna. Men i alla fall, ramjävlen har gått rätt av. Så uppe vid styrkronan, så det var ju... Det var inget att göra, vet du. Så jag fick lämna Jocke där.
fick han flyga helikopter. Och sen tuffade jag på. Livet kändes lite träligt. Så jag navigerade på där, men så stötte jag ju på Berglund och då gick det åt helvete för han var ju vilse. Så det blev en 4 mil extra där och sen körde jag ifrån han och åkte själv. Nu är det briefing. He's in the hospital now in the military hospital in Nouakchott. We are waiting some news more or less in half an hour because fy fan. Jag har kört. Skulle ta det lugnt idag. Och sen blev det massa damm och skit och sen blev det bara full gas hela jävla tiden. Här nu är jag mål och är troligtvis topp 10 och kanske, ja, vet inte fan. Men helvete vad jag passat idag, den sista 5 milen så ville jag bara dö alltså. Men ja, nu har jag fått i mig lite vatten och lite sötsaker här vid målgången så. Så jag försöker ta mig i mål igen. Yeah! Det här, det är det enda man sitter och tänker på de sista 5-10 milen. Cola. Så kommer man fram och säger någon jävla fransfitta som säger att de inte serverar det än. Och jag vill ha en öl. Så då blir det bara fucking jävla mördarblicken i den jävla kolarna som ryker huvudet på det. Man fuckar inte med en cola efter morgon. Jävlar. Hej och välkomna till Mitt i naturen. Vi är i Mauretanien. Vi ska kolla på duscharna. Här lever några utav de nattliga varelserna här i Mauretanien. Här en dusch. Där har vi en sån där. Någon annan grej. Här pökar de. Det är gräshoppor. Det är... ja, vad fan det är för något. Precis överallt ser de här. Här bor de, lever och frodast. På gammalt svett ifrån rallyåkarna. Ja. Vandrande pinne. Sällsynt art. Livsfarlig. Jag vet inte. Nej. Är man rädd för insekter, då ska man nog inte göra sig besväret till att ta en liten kvällsdusch. Så här i Mauretanien. Fy helvete. Vad djur det är. Sen har de en oh fuck! Tendens till en tendens till att bara trilla ner på en och dö, eller vad fan jag gör. Ja. Det är kolsvart här ute i natten. Dagens etapp. Det gick ju rätt bra. Inga misstag. Misstag. Ja. Imorgon är det bara en liten kort specialare på 12 mil. Men det är en 25 mil transport. Så imorgon ska vi in till Senegal. Nytt land för mig. Igen. Gött. Så vi sätter lite bakhjul här. Wheel in the world. Long way to Dakar. Good morning, Mauretania. Malimotor. Hur fan? Är man utvilad? Nej. Eftersom man pushade lite igår så kylningen kom inte bocka igen. Men idag är det bara lite grann. Packa i de där jävla lådorna. Med det där jävla fisktältet.
Sen är det bara crank that bitch. Tjena. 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 Fäll upp pannlampan. Vad hände? Ja, lätt motorbyte. Daglig tillsyn. När var du i mål? Ja, i mål kom jag väl aldrig. Men jag kom hit med svipen runt 12 i natt. Klockan 5 rullade nya motorn igen, så nu kör vi. Hållt igen, full gas. Du har ingen reservplan. Jag har ju en reservplan. Att om det blir så där, då bara går jag och köper whisky och cola för det. Nej, sån är inte jag. Nej, jag har aldrig tagit till spriten i nödfall. Det faktiskt tror jag inte. Ja, det kanske har hänt någon gång, men det är inte mitt vanliga tips. Nej, det är bara att bita ihop. Kom igen. Ja. Så nu är det en ny motor. Det är en ny motor. Med slippery clutch. Och innan jag kom på att det var en slippery clutch igen. Så jag hade skruvat kopplingen en timme här innan jag begrepp vad det var för fel. Åh, herregud. Men nu vet vi det. Så nu är det... Ja, det är tipptopp. Fy fan. Bra kämpat. Nej, det var på till igen. Herregud. Men det hände kameran så slipat. Ja, jag ser de där ut utan vad det är faktiskt. Det är inte så farligt. Men igår kändes det. Ja, du ser riktigt jävligt ut alltså. Tack ska du ha. Jag behöver lite rakt in och jag behöver lite... Nej, jag tror det är mer 12 grader. Så. Ja, igår var en tuff dag. Ja, jag kom bara halvvägs till den, så jag kan inte uttala mig. Jag tog aldrig slut. Nej, jag fick åka lite dyrare igen med sweepen, så jag fick vara med lite grann. Jag var väl andra dyrpartiet jag stannade. Men de var ju sköna. Ja, de var riktigt bra. Ja. Med fin nedgång på andra sidan med. Eller kanske att det här var vi andra dyrpartiet. Det var dympat det. Ja, Hattori Anso! Alla. Fan, det hittar barn nu. Specialsträckor, transportsträckor. Africa Eco Race 2022. Det är lätt det jobbigaste jag har gjort i hela mitt liv. Det spelar ingen roll hur mycket folk klarar för mig. En liten transport kvar, nu är vi där snart gränsen till Senegal här. Och sen imorgon blir det ett litet beach race. Och sen ska vi supa. Utan helvete. Ja, dagens sträcka var som igår. Lättkört, bara sand, vägar, åka. Vad säger du, Henrik? Fy fan vad jag är sliten just nu. Det är så jävla skönt. Ja. Jag gjorde bra. Och den här jävla hojen och den här jävla fjädringen, alltså det är... Alltså... Jag vet inte vad jag ska kalla den. Vrålet eller fan bergsäkan eller något, för det är helvete. Man tror att man ger allt, så bara finns det hur mycket till som helst. Wow! Nej,
Nu måste vi ut på asfalten, kör lite bakhjul. Tjena, tjena. Vägen mellan Mauritanien och Senegal består av en jordväg som är extremt dålig, till och med så dålig så att jag flög av vägen och landade i leran här på sidan om. Oh, we're in Senegal. Senegal. Take the flag. Hey, fun. Take the flag, my friend. Oh, I have to have Swedish flag. You said, oh, I'm in Senegal. Yeah. And a cutting cigarette, you don't need it. Marlboro, right? Smoke weed every day. No, I don't. No. Marijuana? No. Me only cigarette. Yeah, good. Marlboro. Marlboro, right? Very Marlboro, strong. Yeah. Use your try John Silver. Yeah. John Silver, Swedish. Yeah. John Silver. Silver, I know. Whoa. Yeah. Very really strong. I know. Have a nice time. Thank you. Oh, nice bike. Can you buy one ticket? Rob! You fall asleep. Talk too long. Som sagt, man får inte vara så finkänslig när man är på rally liksom. Här har vi toarullehållaren. Här har vi toaletten. Ja, lite bambu runt omkring. Nu ska vi slå en sjua. För ölen börjar göra sitt här. Men vi är jävligt glada. I think we have the best service crew in the world. Yep. Woo! Yep. Woo! I agree. Whenever you have a problem, we will come and help you. If you're late, if you're stressed, we understand that. So a big salute. Kampai. Kampai. Skål. Super. Who? All the Marimoto crew. Thank you very much. I love you from my heart. You are fantastic. Thank you. Good morning, Senegal. Fy fan vad det skulle vara långt till Dakar. Klockan är 4:30, start vid 5. Jag har varit över 30 grader i natt. Tältet. Med 96% fuktighet. Jag har inte sovit någonting. Jag bara luggit och försökt att badda mig med en blöt t-shirt. Ja, jag bara packa ihop. 30 plus min någonting kvar. Natten.
Ja, då är vi här på den kända beachen i La Carouse, eller vad fan det heter. Det är 22 kilometer kvar till Dakar. Det blir ett beach race med några svängar. Jag är helt slut. Färdig, game over. Ska bara försöka att ta mig till målet. Vi gick upp vid 3:30 eller vad fan det var. Sen har vi suttit och malt på hojen i 30 mil här nu. Städer med all möjlig jävla skit överallt fram och tillbaka. Det är inte många hojar kvar nu. Många har kraschat, försvunnit, brutna armar och ben och... Här har du Henke. Sist stod vi i Midgar och tog en cig. Nu står vi här på beachen i La Carouse, eller vad fan heter det? Ja, det här är nog havet i och för sig, så vi ska bort till La Carouse som ligger 14 kilometer. Ja, precis. Så är det, ja. Det här är havet. Det är bara hav. Ja, ja. Ja, och sen en beach här. Ja. Och ja. Nu är det bara lite kvar. Japp. Det känns som man har inte det här redigt fullt batteri till att köra ett beach race. Nej, det känns som det räcker nu. Liksom. Ja. Nu kör vi till målgången och sen får det vara bra för ett tag. Ja. Det här var kul. Nej, den här transportsträckan hit, den har... Fy fan, den var så jävla tråkig. Dimmigt och kolsvart idag på morgonen och bara... Allt som inte ska vara på vägen är där och... Möte med bilar i dimman utan ljus. Nej, det var... Det är bra. Fy fan. Nu kör vi sista biten här. Fucking i mål i Dakar! Åh, oh, fan! Oh. Vilken jävla resa! Fan vad... Helvete vad jobbigt det har varit. Jag klarar det. Oh! Tack som fan allihopa. Oh! Det är den konstigaste känslan jag har haft i hela mitt liv. Alltså det är som hela jävla innanmätet bara och... runnit ur en. Jag är så jävla trött och ja, fy fan, jag klarar det. Jag har kört hela jävla vägen från Sverige till starten och sen kört hela jävla Eco Race till Dakar, det hårdaste rallyloppet som finns på den här jorden. Det är lätt det tuffaste du kan göra. Fan. Tack vare er som har hjälpt mig med det här. Ja, fy fan. Nej. Ja, 35-40 grader här.
och så 93% fuktighet. Det bara rinner. Oh, vilken jävla grej alltså. Oh, tack som fan. Ja, tyvärr så slutar ju sagan här för mig i Dakar. Fransmännen vägrar att släppa iväg mig. De har något avtal med tullen som gör att det går lättare för oss när vi kommer in till Marocko och importerade hojarna från Frankrike, så att de måste med båten tillbaka till Frankrike igen tyvärr. Så att jag håller på att leta flyg här, så jag får sätta mig på ett flyg och åka hem, men shit happens. Men skit i det för fan, jag blir hem, så kör vi lite nya äventyr bara. Yeah!